Drottningen förblir inspirationskälla och stöd till kvinnor och flickor i olika åldrar och med olika social bakgrund. Hennes majestät drottning Silvia bidrar till ett samhälle där hälsa och omtanke står i fokus. Och priset har redan överlämnats till drottningen. Frågor om missbruk och barns och kvinnors utsatta situation och speciella problem har engagerat många kvinnor i många år i hela det svenska samhället. Många och viktiga insatser görs av våra frivilliga organisationer och av enskilda individer. Det har därför ett stort symbolvärde och ger frågorna en större uppmärksamhet och större dignitet när också drottningen väljer att engagera sig i dessa frågor. Och för det vill vi uttrycka vår tacksamhet och hoppas att vi också i fortsättningen kan mötas i detta engagemang. Och jag överlämnar ordet till hennes majestät, drottning Silvia. Varsågod. Så mycket. Mina damer, jag vill börja med att varmt tacka kvinnoorganisation Samarbetsråd i alkohol- och narkotikafrågor för denna hedrande utmärkelse. Detta fina halsband kommer jag att bära med stolthet. Tusen tack. Hederspriset går naturligtvis inte bara till mig, utan också till alla er medarbetare och eldsjälar i Mentor och Childhood också. Två stiftelser som jag har grundat och som både arbetar för barns och ungas rätt till en trygg och positiv uppväxt. När jag tillsammans med WHO grundade Mentor för 25 år sedan var det bland annat för att förhindra drogmissbruk bland ungdomar. De många resor som kungen och jag hade genomfört, både i Sverige och utomlands, hade öppnat mina ögon för hur brutalt alkohol och narkotika skadar barn och unga. Direkt och indirekt. Över hela världen. Och i alla samhällsklasser. Även i childhoodsarbete mot sexuella övergrepp ser vi hur barns utsatthet ökar i miljöer där det förekommer missbruk. Dagens ungdomar möter stora utmaningar. Den psykiska hälsan ökar. Droger och alkohol kan bli en farlig tröst. Poliser rapporterar också om att droganvändning bland våra unga ökar under coronapandemin. Detta är rapporter som vi måste ta på stort allvar. Att arbeta med dessa frågor kräver tid, tålamod och kanske framför allt samarbete. Därför känns det särskilt fint att få ta emot detta pris från en organisation som arbetar så brett och långsiktigt som ni gör. Mina damer, vi har mycket kvar att göra och jag är glad att vi gör det tillsammans. Tusen tack. Jag önskar er ett trevligt möte och en vacker höst. Tack snälla för priset. Tack så mycket. De orden sporrar verkligen till fortsatt engagemang. Och vi vill gärna passa på att inbjuda drottningen att följa vår verksamhet på olika sätt. Ett sådant tillfälle är till exempel våra webbinarier som startar inom kort. Och vi kommer att skicka mer information om det till hovet. Så tack så mycket, drottning Silvia, och vi ser fram emot att ses mycket runt halsen i fortsättningen. Tack. Tack. Visst är det fint? Väldigt fint.